som hela tiden har vi har en kanonrullning på Tony Hanses. Han rullar det här i mitt i spikerkurvan här. Det är väl ingen större fara med Tony. Landar det mjukt och fint. Han hjälps ut här på filen. Vi har filen på hjulen där. Vi ser om han kan ta sig ifrån med en egen maskin.